Bukalov. Red side up. 90. Nu går den ut i sig. Ja. Det är inte fel. Vad är du med, vad är du för den då? Två studsar på ribban. Maria, ja, upp med bollen. Yes, kom igen Carina. Ja, då kör vi då. Bra. Ja, där kommer vi Carina. Bra, kom igen. Falle med mig. Carina, orkar du då? Kom igen Maria då, järnet! Det var skitbra gjort tidigare alltså. Jävligt bra. Det är rätt så tidigt man ser när man missar. Oj, oj, oj. Men jag sa väl lite det. Nej, nej, men det jag bara undrar. Blåsa! Aj, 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 aj. Lugnt. Ska vi säga det eller? Bra Maria! Det kan gå fram, stäng åker. Höger, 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 höger. Tufvesson, din uppgift, din uppgift! Nu Sofia Axelsson, noga på din spelare där. Oj, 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 det här är livsfarligt. Järnet på rätt sida! Snyggt. Ja, det var väldigt sjukt. Ja, Johanna. Eller jag menar... Bra kämpat Karro! Höger, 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 höger! Bra snack, kör på då! Möt, möt! Bra kämpat! Kör nu då! Nu kör vi då! Ja, nu kör vi! Karro finns bakom, bra! Carina med! Robert! Faller vi ner då? Jättebra tjej! Så flyt! Kom igen! Stå bara, stå bara! Hon dribblar, hon dribblar, hon dribblar! Bra Lisa! Oj, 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 får ni höra? Får du ropa dig Josefin att du är ledig? Stött! Bra Lisa! Kom igen! Kom igen, hej Karlsson! Bra Elmer Gran, kom igen, nu gör vi jobbet! Aj, aj, aj! Nej, det är till nu då. Bra Sofia, nu håller vi emot, nu håller vi emot! Föreslår jag! Bra! Hej! Domar! Det är livsfarligt! Om jag är rädd om mina tjejer. Sluta nu. Ja, jag är bara rädd om en gång till hamnar du utanför. Ja, ja visst. Jag är bara så rädd om tjejerna, vet du. Ja, jag är redan stukad. Antingen är det väl frispark eller så är det inkast. Eller? Deras inkast. Deras inkast. Sänk henne då. Kom igen Tufvesson, yes! Bra Lisa! Hon kommer sticka! Hon kommer sticka! Bra
Nej, för bra! Bra domaren! Jag skickar upp byte markering med Emma Isaksson. Och det är hon som markerar din spel. Nu kommer det! Nu kommer det! Bra bud! Bra tjejer! Nummer 16. Skynda dig, skynda dig, skynda dig! Spela hem, spela hem! Bra! Nu kör vi! Kör då! Fyll på! Fyll på Axelsson! Bort den stolpen! Bra! Man kan ju sånt där täcka boll och sånt. Det är bra. Bra, man! Vänd inte bort! Nu blir det mål. Nej. Lisa! Håll emot Axels! Längre upp Axelsson! Nu kör vi då. Ja, den är inte så dum! Den är inte... Oj, nu stötte hon. Nu stötte Sandra. Bra Lisa! Sandra! Kom igen! Kom igen! Nu då, in på mål! Bra Elmegran! Där kommer vi Elmegran! Ah, synk! Kom igen, jobba hem! Nu sätter hon den, hon drar den med vänsterfoten. Gå till på, gå till på! Där kommer Nikan!